Han hotade alltid med att mamma skulle få veta. Och hotade med att hon skulle aldrig tro på dig. Du är bara ett barn och jag är vuxen som kommer tro på mig. Så det spelar ingen roll vad du säger. Jag minns att det började väldigt tidigt. Men först var han snäll. För att det gjorde allt ont i bak på mig. Och jag grät. Men jag fick bita ihop och låta det gå så fort som möjligt. Och sen i slutet så när jag började fatta att det var fel så blev jag sträva emot, men han var ju starkare än vad jag var. Så då började man använda våld och trycka in den hårdare. Och då bara för mig upp. När vi har kommit så långt så är det ingen del för mig. Växer man upp med att ens pappa använder den för att tillfredsställa sig själv, så tror man att det är så det ska vara. För att när en förälder säger att det är så det ska vara, så litar man på det som barn. Och även fast jag inte tyckte om det så var jag övertygad om att det var rätt. Fram tills att jag blev tillräckligt gammal för att förstå att jag inte tyckte om det. Och man fick börja lära sig om att man behöver inte göra saker som man inte vill. Och liten spinkig som jag var då. Dåligt självförtroende. Då försöker man inte i slutändan. Gör inte så mycket motstånd, för att då vet man. Då slutar illa. Och illa för mig är det att sluta att jag dör. Jag är 9 år, fyller snart 10 samma månad. Det är så att ingen lyssnar på mig. Och en också arg på mig. Han sa att jag inte fick. Han sa att hon om jag berättar så dödar han mig. Ha en sexuell relation med sin pappa är en del av vardagen. Det är som att gå upp på morgonen och äta frukost eller gå i skolan och gå hem och göra läxorna och gå ut med hundarna. Det är någonting som är där och som alla andra grejer man gör varje dag. Men det är någonting man inte kan berätta för någon. Så man hamnar i ett dubbelliv. Jag hade en extrem rädsla för att släppa någon nära in på. För att de kanske skulle upptäcka vad det var som hände. Vad det var som pågick. Jag fick byta vänner ganska ofta. För att jag blev för rädd. Så jag stötte bort mina vänner. För att de inte skulle komma för nära och lära känna mig för väl. Smärtorna från han knullade mig gjorde inte ont längre. Det gjorde att ondaste var att jag ljög för mina närmaste. Jag skämdes. Jag smutskastade mig ännu mer. Och de såg mer efter mer att någonting är det. Men jag försökte alltid vara
desto mer gladare, desto mer lyckligare, desto mer livligare. Min pappa berättade för mig att... Jag sa till mig att jag måste dra tillbaka anmälan. För att det är ingen som kommer tro på mig i alla fall. För att han är vuxen och jag är ett barn. Så att jag måste dra tillbaka den och dra inte tillbaka den så skulle det förstöra hans liv. Det skulle förstöra min familj. Och sen så sa han att han aldrig någonsin har gjort någonting mot min vilja. Han har aldrig gjort någonting för att skada mig. Har du kunnat säga till din... Försök när han inte lyssnar. Ibland kan han vara jättesnäll och ibland jätteelak. Och... Liksom så att... Vad är den? De gånger jag har sett... När han är ensam med sig, den dumma. Oftast när han är ensam med mig, den dumma. När han är med mig då... Är han världens bästa? Kan han verka som att han är världens bästa, men han är egentligen världens sämsta? Tror du att du någonsin kommer att kunna förlåta din för det som han har gjort? Aldrig i livet. Eller kanske. Men då är det mini kanske. På en skala mellan 1 och 10. Hur arg är du på din... Det är nog mest rädd och ledsen. Men om man ska beskriva det ilska så är det väl från 20. De som jag minns klart och tydligt är det första gången på grund av att det fick jag inte säga till någon efter hennes. När någon hade ropat på oss att det var en hemlighet mellan oss. Och sen blev det bara oftare. Jag grät, jag skrek. Jag försökte gå undan, men det gick inte. Jag har alltid försökt mot en vägg eller säten eller stol eller bord. Han kommer alltid söka natt. Utan alltid. Men ibland så valde han att stanna kvar. Och klev upp på stolen bredvid min loftsäng. Stod och pratade. Sen... Började han ta på mig. Försöka kyssa mig. Fyra. Tror jag. Utifrån hur huset såg ut och de vännerna jag hade. Och... Så borde jag varit runt 4 år. Vissa nätter när jag hade somnat så kunde jag vakna av att han stod och hade börjat ta på mig och börja smeka mig. Och att jag vaknade av det. Jag vet bara att jag... Det är som att vakna av att telefonen ringer. Man hör i drömmen att den ringer och sen vaknar man. Fast jag vaknade, kände att någonting var fel och någonting var obehagligt. Och vaknade och insåg att det är min pappa som står och tar på mig. Ja,
Jag kunde ju inte ropa på hjälp. Jag visste att gör jag det så kommer mamma. Och då förstör jag familjen och det kommer skiljas. Men det finns inget barn i världen som vill att föräldrarna ska skiljas. Jag var så pass liten. Jag visste ingenting. Okej, det är kärlek då. Så gör normalt. Och det var ju sen jag började sjuan. Vi började ha sex och samlevnad och det här. Och när jag började hålla på mycket med datorer och började läsa och ha mig. Förstod jag att det var fel. Då kändes det en klump i magen bara. Hallå, varför jag? Jag gick i mellanstadiet och alla tjejer började prata om att man skulle pussa en kille första gången. Och jag förstod inte, för att min pappa hade ju pussat och kysst mig i flera år. Så jag förstod inte vad den stora grejen var. Vad skulle du vilja säga till din just nu? Jag hatar dig. Och ett år till. Sluta. Vad är det? Det är fint. Vi var en liten familj från början. Som försökte leva bra. Och sen trodde jag att jag hade bra. Och sen, jag fick allt vad jag pekade på. Jag trodde att han ville bara ge mig det för att vara snäll. Så visade sig att han har köpt mig på grund av att jag var tyst. Och för att han tror att, för att jag, han så tror att jag, han bryr sig om mig. Och sen visar kärlek. Men nu, för att, sen bara för att han sa mig som sexpartner. Kan du berätta varför du är arg på din? Han har fått på snoppen i mig. Han har fått på mig på mig. Gör det ont i flera dagar efteråt? Alltså den här fysiska smärtan? Gör det ont kanske ett tag snart. Någon dag. Berätta. Vad är det som händer när du andas så där? Jag ibland är jag lite rädd. När jag har svårt. Nej. Nej, jag är liksom. Jag har faktiskt ingen aning. Direkt. Det är inte det jag ser. Vilket är det jag är rädd, men jag vet inte riktigt hur. Vad är det som gör mest ont? Vad är besvärligast? Som att man stänger in dem. Är det det som gör mest ont? Vad kan inte att ingen lyssnar. Min pappa, tillfredsställer sig själv sexuellt genom att kyssa mig, smeka mig, tvinga mig att ta på honom
smeka honom. Tvingade mig att utföra oralsex på honom. Vilket han även gjorde för mig. Han hade en salva. Då visste jag inte vilken det var. Det höll sa. Jag kände igen plasken direkt när jag hade varit och tatuerat mig. Och den hade han tagit på performen. Vad är det? Den som ser ut som Dennis korv med tjockare. Och den hade han kletat in den här smörjsalvan. Och tryckte upp den i mitt rumpa. Visst, den är inte så jävla tjock då, nu. Men då var den kändes som att den var uppblåsbar flaska för mig. Det finns väldigt många goda drickor i petflaskor. Men det finns... Det går i glas för mig för att jag känner bajsmak. Jag känner mig äcklad. Det är kanske just den här flaskan som varit i mitt arsle. I rumpan. Det är att jag vet att det inte är det. För att det är flera år tillbaka. Men att... Det är just en petflaska. En av gångerna så stod jag och duschade hemma ganska sent. Och min pappa kommer in och tar av sig alla kläder och kommer in i duschen. Jag hade en pall i duschen då. Och han lyfter upp mig på den och börjar tvåla in mig. Och börjar smeka mig och försöka kyssa mig. Försöker få mig att ta på honom. Och sen... försöker han tränga in i mig. Och i samband med det så vaknar min mamma som ligger i sovrummet bara några meter bort. Och ropar och frågar om jag inte hade duschat färdigt snart. Och då kliver han ut i duschen och klär på sig och så säger han att berätta ingenting för mamma för du vet hur hon blir. Och sen går han därifrån. Vi vet inte, men jag har mina misstankar på grund av att de sov i en vattensäng och jag hade mitt rum. Här hade de sitt och sen hade jag mitt precis utanför. Bara draperi. Man kunde se nästan till mitt. Och det var mycket. Han hade sex med mig och körde in någon annan i rumpan och allting. Och hon nästa, var alltid nästan närheten när hon var med. Vi åkte mycket borta och utomhus och han ville alltid ha med mig. Jag misstänkte att hon visste om det. Men nej, vi fick inte henne på polisförhören. Han lovade att berätta för min mamma efter att han hade erkänt för mig. Och när han inte gjorde det och min mamma började bråka med mig för att jag var så ledsen hela tiden. Så sa jag det till honom. Han har lovat att berätta. Så jag ringde upp honom. Och skrek och skällde ut honom. Och förklarade att han var tvungen att berätta för att min mamma måste ju tro på mig. Och han låtsade som ingenting. Han sa bara att han... Jag förstår inte vad du pratar om. Och efter det så... har vi aldrig pratat om det. Jag önskar att min mamma... vågade öppna ögonen och se vad som har hänt.
Att även fast det skulle vara smärtsamt, att hon vågade acceptera det. Och att hon faktiskt skulle stå vid min sida och stötta mig igenom det här. För att alla behöver en mamma. Jag hoppas att de förr eller senare inser det. Folk har sagt att jag måste förtränga för att gå vidare. SOS har sagt det, skolor har sagt det, psykologer, vuxna. För att jag måste komma vidare så måste jag förtränga, jag måste glömma bort det. Varför inte går det att förglömma av det? Det finns för mycket att förkoppla med. Parfymsort, han hade en viss parfym. Och jag vet exakt vilken det var. Det var X-choklad. Doften. Den luktade arsel. Rutiga skjortor. Jag kopplade till honom. För att han hade alltid rutiga skjortor. Inte svartvita. Han hade bonaktiga. Bröd, blå och så här rutigt. Sen hade vi Volkswagen-bussen. Sen hade vi också en Mazda 323. Den kopplade jag. Och en Ford... Nej. Hyundai Escort. Den kopplade jag också efter händelsen. På grund av att jag blev knullad i de tre bilarna. Jag försöker vända mig bort. Men han är starkare och håller fast mig. Så att han gör det. Försökte många gånger säga att jag vill inte. Försökte hålla mig bort. Försökte be honom att sluta. Och antingen så ignorerade han det jag sa eller så sa han att ja, men bara lite till. Snart färdig och... Bara lite till. Jo, jag var ute. Så ska jag säga dem. Nu ska vi skriva om rädsla. Så alla, då sa de, några av mina kompisar. Ja, men tänk om man inte har någon rädsla eller så. Ja, men alla har en rädsla. Då skrev jag om det som har hänt med. Och det är, när jag skrev det så kom min lärare och sa till mig, nej det där får du inte skriva, det är fel, det där får du inte skriva om. Och jag har ingen annan rädsla så, ja. Jag har berättat det här för min terapeut och för SOS, polisen. Dig. En annan terapeut. BUP. Och slut. Och till en annan. Jag minns bara inte någon. Nej, det är för... Jag har kontaktat olika jourer. Det finns inte ens kvinnojouren, de tar bara in tjejer. Mansjouren för män, de tar inte in killar som varit utsatta sexuellt. Men vart går vi pojkar? Det finns inte ett annat ställe. Barnpsykiatrin, ursäkta med orden, men de är idioter. På grund av att de står med tomma händer, vad ska vi göra?
Vi har lite medicin. Alltså, hur dum kan man vara? Har jag tryckt på? De får lyssna för en gångs skull. Nu räcker det. För mig. Jag är faktiskt ledsen på dem. De förstår inte att jag är rädd och ledsen. Alltså hur knäpp, galen och sjuk kan man vara? Alltså de borde typ ha mig i fängelse för det. De som har vågat säga det till. Som var mina kompisar. Jag har 3 stycken utav 10 som finns kvar. De andra sa, jag känner inte dig. Hur är det? En kille som en man har sex med, det existerar inte. Det är så här tjejer. Killar kan inte bli. Eller, de kan inte finnas i det. Det är tjejer som män har sex med. Började med att jag var 12 och min bästa tjejkompis var över hemma hos mig. Och han kom och skulle säga godnatt. Och började tafsa på min bästa kompis. Och på mig. Och när jag insåg vad han höll på med så puttade jag bort honom därifrån. Och varken hon eller jag pratade om det efteråt. Och jag var mest arg för att han kunde visa någon annan vad han hade gjort. För att jag inte skulle kunna dölja det längre om någon annan visste. Och efter det... Ursäkta, jag förstår inte den tankegången. Du blev arg... Jag blev arg på honom för att han visade för någon annan vad det var som skedde. För att om bara jag vet så kan jag dölja det. Men vet någon annan så går det inte att dölja. Och sen kom han tillbaka efter ett par dagar. Började försöka kyssa mig igen. Och av någon anledning så räckte det där för mig. Jag kände att det var klart. Det fungerade inte. Så jag sparkade honom allt vad jag kan så att han föll ner från min säng. Och drog med sig hela ytterplankan på loftsängen ner. Sen slog sönder en bit av akvariet. Och mamma kom och frågade vad som hade hänt. Och han sa att han hade tagit tag i den för att kliva upp på stolen och säga godnatt. Och efter det så kom han inte tillbaka för att göra något. Jag skulle vilja visa mitt ansikte. Framförallt för att kunna visa för er att jag är som vem som helst. Och jag lika gärna skulle kunna vara en granne eller en vän. Men jag kan inte. För att rättsprocessen mot min pappa inte är klar. Så länge inte domen är fastslagen så riskerar jag att bli anmäld för förtal. Och riskerar 6 års fängelse. För att jag väljer att gå ut och berätta min historia. Varför vill du vara med i den här filmen? För att det kan hjälpa andra barn väldigt mycket att berätta om. Jag får fram det här i världen. Och för att jag får säga vad jag vill. Mm.
var inte rädda. För att killar som blir utsatta. Det finns killar som blir utsatta lika mycket som tjejer. Men vi vågar inte prata. Det här är en stor del av en läkeprocess för mig. Att faktiskt våga tala om vad som har hänt. Och bryta den tystnaden som jag har hållit så pass länge. Vad vill du säga till barnen som tittar på den här filmen? Kämpa på. Och berätta. Vad händer om man inte berättar? Ja, men då fortsätter det. Jag har det. Prata. Gå fram till en polis, skolan. Prata bara. Strunt om dina kompisar hör dig. Prata på grund av att desto mer du pratar, desto mer kan folk hjälpa dig. Och desto mer folk hör dig, desto mer fattar de att det här är fel. Vi måste hjälpa dig. För att mer vuxna vill bara tysta ner när det gäller när barn är utsatta. Det har varit väldigt jobbigt att sitta här. Men samtidigt så är det så otroligt skönt för att jag får berätta vad jag har varit med om. Och jag är övertygad om att jag kan hjälpa andra. Hur känns det att berätta din historia här inför hela världen? Rädd, men jävligt skönt. Jag är rädd för vad folk kommer tycka och tänka om mig. Men alltså, skit i det. Vill de inte ta förrän jag är? Vill de hitta på jävla massor med rykten? Så får de göra det nu. För att mig går man inte på längre. Hur är det när man kämpar med de här sakerna som du kämpar med? Man ska försöka. Tills det går. Vad är det som ska gå? Tills någon lyssnar. Bara kämpa på, fortsätt kämpa på. Och så där kan man hålla på. Så länge som det behövs. Hur tycker du det har varit att göra den här intervjun? Rätt okej. Jag trodde det skulle vara värre. Hur tror du att det skulle vara? Svårt liksom. Massa jobb, mycket jobbigare. Vad tror du att människor kommer att säga när de får se och höra dig? Knepig fråga. Låt mig tänka. Kanske, oj, vi visste inte att det var så här. Och att vi måste göra något åt det här. Den här kanske måste komma ut ändå i världen. Vad är det som måste komma ut? Filmen! Det trodde jag i alla fall du hade fattat. Och att de måste fatta hur galna det ser ut de har fattat. När du pratar om galet, vad är det som är galet? Att de inte lyssnar. Punkt slut.